tillbaka till en ny video här på min kanal. Idag tänkte jag köra en Try Not To Jespa Challenge. Jag vet inte vad det heter på engelska, men det kommer stå i rubriken. Så vi kör igång helt enkelt. Så. Yes, I'm ready. Round 1. Okej, första ronden. Jo, men det går bra. Hur går det själv? Var det där bara första? Man känner typ att man vill gäspa. Och det tänder. Yes, I'm here and I have no gäsping. Okej, finalrundan. Var är äggen? Och där kände jag att jag ville gäspa, men jag klarar mig. Jo, men det gick bra. Så där då. Okej. Hur gick det för mig? Jo, jag klarar mig. Jag brukar vara den som... Ja, där kommer den. Lite efter biverkningar. Åh gud. Nu kommer alla gäspningar. Jag klarar mig igenom videon, men efteråt failar jag. Så kommentera här. Vad tycker ni? Klarar jag mig? Klarar jag mig inte? Jag tycker jag klarar det faktiskt. För att jag klarar mig hela videon utan att gäspa. Men efter videon så gäspar jag. Jag kan inte ens prata om gäspningar utan jag gäspar. Jag är alltid sån. Jag blir alltid smittad så fort någon gäspar liksom. Vad gör du, mammas älskling? Mammas älskling, leker du? Åh, söt nog sen. Han ligger där bakom och leker. Här. Ja, leker du, hjärtat? Men som sagt, glöm inte att kommentera, gilla och prenumerera, så ses vi i nästa video.